Då ska vi prata om den här texten jag har skrivit här, alltså som heter Vardagslärande och vuxenstudier. Texten som jag ska prata om nu, den är uppbyggd med som ett slags logisk följd utav olika aspekter som jag tar upp, som hänger ihop. Så då får man liksom ett slags stegvis resonemang. Och det första steget är det här, alltså förhållandet mellan vardagslärande och vuxenstudier. Och då går jag in på och försöka reda ut vad kan lärande vara för någonting. Och lärande i vardagen. Och sen när det gäller vardagslärandet, då kryper vi in på det här första steget. Då är det först så diskuterar jag omkring lärande i termer utav medvetande. Det här blir väl liksom lite filosofiskt, men det klarar ni. Och det andra är lärande i termer utav relativt till handlande. Och till slut så går jag in på vad betyder det här med vardagar. Alltså olika slags vardagar och så, va? Och då börjar jag i den här första steget här med lärande i termer av medvetande. Alltså, då kan man ju, tänker jag så här, alltså vi tänker hela tiden. Har ni tänkt på det? Va? Nej, men alltså det är en slags, det här tänkandet är ju en slags maskineri som är igång hela tiden. Ständigt tugga på, alltså. Man kan ju också liksom fundera på det sättet, alltså kan vi tänka oss en situation när vi inte gör det? Så att det där tänkandet, det är väldigt aktivt på, och i själva verket är det inte möjligt att stänga av utom då när man mediterar och lyckas med detta kanske. Det där har ju väldigt stor betydelse då, att det är så på så sätt att det som vi tar in då, det som vi tänker kring, det är alltid präglad utav var vi är någonstans eller var vi har varit. Vår levnadshistoria, vår sociala situation och vad vi har upplevt och så vidare, va? För det är liksom själva utgångspunkten för tänkandet. Även när vi fantiserar så är vi liksom bunden till sånt som vi har träffat på. Vilket då leder till nästa sak som är central i ett sånt här resonemang. Och det är att vi tolkar det som vi träffar på hela tiden. Alltså, vi tar inte bara in intryck så här, utan vi uppfattar dem som något speciellt. Och samma är det ju när ni läser en text. Alla de där orden där, de måste ju tolkas, va? Vad betyder de? Vi kan inte låta bli att tolka. Vi klarar inte av att låta bli att tolka. Och då kan man ta nästa steg i resonemanget omkring detta. Och det är då att lära sig någonting. Det handlar väldigt mycket om att ändra tolkningar. Att man tolkar något på ett annat sätt än man gjorde förut. Då har man lärt sig något. Det är inte så att folk är tomma i huvudet i förhållande till detta vi ska lära oss. Det är väldigt ovanligt. Utan i själva verket så vet de redan någonting om detta som man försöker lära sig. Så de kommer dit med en redan existerande tolkning. Man förstår något på något sätt. Va? Så att lärande handlar inte så mycket om att vi, ofta så tänker man ju så där, alltså först kan man inget och sen kan man något.
Men det är liksom inte realistiskt, utan det som är realistiskt är först vet man någonting lite grann och tror att det hänger ihop så här. Och så när man kan lite mer, då begriper man mycket mera hur komplext, mera hur det är komplext och mera nyanserat och precis och så vidare. Och så att lärande är att det blir liksom att gå från enkla tolkningar till mera komplicerade tolkningar och mera som klarar av att hantera mycket olika saker. I detta ligger ju då en slags fråga omkring alltså relationen mellan studier och vardagslärande. Vardagslärandet är enormt. Det pågår hela tiden. Och vi behöver ju inte gå i skola för att lära oss det här. Alltså, så att säga. Utan vi lär oss ständigt och vi utvecklar tolkningar ständigt. Och när man då går in i någon slags organiserade studier av något slag, då handlar det väldigt mycket om att göra någonting med de tolkningar som folk kommer med sig in. Och då kommer man till nästa fråga. Vad är det för slags processer som gör att man utvecklar en bättre tolkning? Alltså, hur går det till det där? Att man faktiskt går ifrån att någon enkel tolkning till en mer komplicerad tolkning. Då finns det ju liksom ett tänkande, det som jag bygger på här, alltså, som säger det att det handlar väldigt mycket om att man fokuserar på någonting som man är intresserad av eller som man, ja. Man behöver inte ens vara särskilt intresserad, utan något som man i alla fall fångas av. Och då har man en tolkning, men i den tolkningen så tar man in intryck som inte riktigt stämmer. Alltså att det uppstår någon typ av, vad ska jag säga, skoskav. Att här är det, jag trodde att det var så där, men det verkar inte vara så i det här fallet. Så va? Och då hamnar man ju i ett slags sits där man måste liksom uppleva någon slags, vad ska vi kalla det för? Ett slags, på fint ord ska man säga, en dissonans eller något sånt där. Eller man skulle, det är väldigt, körsångare, de vet vad dissonans är. Men om man kan tänka sig också att, ja, det skaver lite, det går inte ihop riktigt det här och liksom så, va? Och faktum är alltså på universiteten, den tidiga universiteten på medeltiden, till exempel Paris universitetet och så, va? Där på den då hade man en väldigt speciellt sätt att se på vad som var möjliga undervisningsformer. Man kunde föreläsa om man visste vad som var sant. Det fanns bara egentligen två ämnen man kunde föreläsa i, nämligen matematik och logik. För där är det sant. Det visste man vad som var sant. Allt som hade med verkligheten att göra kunde man bara disputera. Man kunde bara sätta igång såna här diskussioner för att hitta vad som var rimliga argument, men inte utan att veta säkert om det var sant, utan man disputerar. Och det är ju lite den mekanismen som dyker upp i studiecirklar. Om de fungerar bra, då ska det vara så att det i grunden blir, alltså, diskussionen och kamratliga motsättningar, den bidrar till att vässa förmågan och se vad som är trovärdigt. Men hur ska man då se på handlandet då? Och lärandet, hur lär vi oss att handla? Alltså hur lär vi oss att göra saker?
Och där finns det lite olika teorier som jag kan gå på. Alltså det finns en som är väldigt intressant på det perspektivet att den tänker sig tänker så här, alltså att handlandet, det vi gör, det kan vara reflekterat, men det kan också vara automatiserat, eller hur? Alltså, om vi tar ett riktigt grovt exempel. Ingen klarar av att cykla bara genom att reflektera. Eller lära sig att cykla bara hur tänka på hur man gör. Utan faktum är att alltså, när man cyklar då gör man saker som inte man fattar hur det går till. Alltså, man vinglar fram på rätt sätt. Så balansen finns där och man vevar och så. Så att väldigt mycket av sånt vi gör, det är ju sånt vi gör så att säga utan att reflektera. Och som vi faktiskt inte kan lära oss genom reflektion. Alltså. Och jag tror till och med att det är nästan, alltså, jag tror att en fysiker skulle ha gigantiska problem att få kalkylerat en cykeltur. Alltså. Så det är mycket sånt som liksom rinner mellan fingrarna när det gäller reflektion. Och då finns det en teori som har varit ganska betydelsefull. Som egentligen bygger på en så kallad pragmatisk filosofi. Men som har framförallt kommit in i... har fått påverkan på utbildningstänkandet väldigt mycket genom en filosof som heter Dewey. John Dewey, en amerikansk utbildningsfilosof skulle man kunna säga. Som levde då för mer än 100 år sedan. Eller ja, han levde för 100 år sedan faktiskt. Ja. Men han var verksam för sådär långt tillbaka i tiden. Och hade väldigt stor betydelse för det som man kallar för den amerikanska progressivismen. Alltså som var en pedagogisk progressivism, amerikansk pedagogisk progressivism. Som bland annat hade liksom stridsropet learning by doing och sånt. Väldigt ofta så är mängdträning väldigt bra. Det är väldigt viktigt med mängdträning. Eftersom så att säga att det räcker inte med att bara förstå något. Va? Alltså, det har ju alltid varit ett sån diskussion. En erfaren bilmekaniker, han eller hon kan ju liksom gå på vad som är sannolika problem direkt utan att undersöka allting. Alltså ofta så formulerar man ju problemet med kunskap i arbetslivet som att folk inte har tillräckligt med kunskap. Men det är ju på många ställen är det precis tvärtom. Folk har ju mycket mer kunskap än vad de får använda. Och är ju, alltså det är ju liksom en slags, det kan vara både och på det sättet. Och väldigt ofta så har ju, åtminstone särskilt förr då, så var ju produktionsplanering gick ju ut på att reducera så att säga folks möjligheter att använda huvudet. I stor skicklighet ligger det inte nödvändigtvis att man reflekterar mycket. Det kan vara så att i skicklighet ligger detta att man faktiskt har lärt sig så mycket att man inte längre behöver reflektera så mycket. Sen finns det en annan liten abrovinch man kan ta på det här med kunskap ihop med handlande. Och det är ju verktyg. Alltså verktyg är ju väldigt intressanta saker. För att verktyg är ju saker där som vi
förlänger vårt handlande eller förbättrar vårt handlande med hjälp av, eller hur? Alltså att, och problemet med verktyg, det är att de kan man ju liksom, blir man ju skicklig att hantera och sådär. Men det är också en sida utav det, det är att vi kan hantera en del verktyg utan egentligen inte veta så mycket hur de fungerar. Alltså kunskapen kan materialiseras i verktyg så att vi som användare inte behöver ha något stort kunnande. Vardagslärandet, det sker på olika platser för olika folk. Folk har olika levnadshistorier. De befinner sig i olika sociala sammanhang, olika arbeten, olika relation till media, olika fritidsverksamheter, olika umgänge och så vidare, så att säga. Så att, och då tänker jag så här alltså att, hur ska man se på detta? Det är klart, alltså det är ju väldigt rikt så, men det är ju också en, finns ju en sida utav detta som man skulle kunna beskriva i termer av någon slags resulterande kunskapsklyftor. Man brukar prata om kunskapsklyftor i termer utav att folk har olika lång utbildning och så, va? Men man borde ju också kunna tänka på det i termer utav att man har olika villkor för vardagslärandet. Vi var inne på det här med olika arbeten. Att många arbetar, och du beskrev där, alltså under villkor där egentligen möjligheterna att lära är väldigt begränsade i arbetet, av dels på hur arbetet är organiserat, men också sådana saker som kan vara som du säger, alltså man får inte ens prata om saker, så att säga. Man kan ha arbeten som är sådana att man faktiskt har väldiga krav på sig att och lära sig saker. Man drabbas, alltså lärande är ju inte nödvändigtvis självvalt, va? Utan lärande är ju på ett sätt både och, både självvalt men också sånt som man tvingas att göra för att överleva eller för att klara grejer och sådär, va. Så att det är ju en viktig sida, va. En annan sida, det är ju att folks intressen är ju sådana att man lär sig väldigt, väldigt olika saker. Att en del, de lär sig, de har sådana intressen så att de ger sig på olika saker. Som är, ja, man får nya tolkningar hela tiden, eller man utövar, man lär upp sin skicklighet i olika, på olika sätt. Och andra, de liksom håller på med någonting som inte ger så mycket förändring utav sådär, va. Så att man skulle kunna tala om detta. Att det uppstår på det sättet liksom kunskapsskillnader som blir väldigt påfallande, eller som blir i någon mening påverkar folk och som kanske då reducerar folks möjligheter i livet på olika sätt. Så det var en liksom tanke jag hade där, att man skulle kunna utvidga den här diskussionen om kunskapsklyftor till att omfatta även vardagslärandet. Det krångliga med det resonemanget är ju lite att det finns alltid en risk att man så att säga diskuterar kunskapsklyftor ur perspektivet av ett slags utbildningssystem. Och en speciell sorts kunskap som är mera värd än en annan. Och det är naturligtvis ett problem när man diskuterar vardagslärandet. För risken att man så att säga nedvärderar kunskap som faktiskt folk har, men som inte räknas någonstans i, när det kommer till kritan och så vidare. Och problematiken blir ju då lite så att säga att
Man lever ju i ett samhälle som är så riggat så att folk får mer eller mindre chanser till olika möjligheter. Kan göra olika saker och klarar av olika saker och så vidare. Så att även om folk kan väldigt mycket, om det inte räknas i det samhället så blir det ett problem. Såklart. Alltså att man återvändsgränder och sådär. Så att detta är en utmaning så att säga, och som ligger lite som bottenplatta.